Tjena och välkommen tillbaka till dagens video. Först och främst vill jag bara tacka alla som har handlat på hemsidan. Våra trattar är ju slutsålda, blev slutsålda direkt. Och våra nav, där kommer inte vara många i lager när de väl kommer in. Så vill ni ha nav så förbeställ på hemsidan nu för att de kommer liksom antagligen ta slut. Men det är inte vad denna videon handlar om. Utan nu ska vi ta tag i detta problemet här. Om man kollar här, snygg jävla fäng. Men, här bak. Här är inga fälgar nu, för att de är ju i lackbåset. Men, vi ska ta tag i det, för jag hatar svarta fälgar. Det värsta jag vet, man kan lika bra plåtfälgar, jag tycker man ser inte dem. Och, det är fult som fanns. Så har du svarta fälgar så väx upp för fan. Men jag är här nu egentligen bara för att jag ska hämta stativet, va. För jag har ju uppdaterat här nu, så nu har vi ju stativ och grejer här som vi filmar. Så att, så vi bara swishar till lackbåset. Då är vi i vaxen och nu är det dags att få på lite däck på fälgarna. Så vi bara se om vi har luften igång här också. Här är vinter. Så ja. Så här blir de. Det är jävligt bra tycker jag för att vara bara en så här snabb omlackering. Innan vi gör detta nu så får vi inte glömma att dra i en ventil. Det är så jävla tråkigt att ha dratt dit fälgarna och sen så dratt på däcken och sen glömt ventilen. Det är ju inget roligt alltså. Det ser så jävla gött ut med en ny ventil. De är så jävla fräscha. Till detta har vi som tur här i hyllan ett par nya Valino Greva 2.15.40. Så det blir lite stretch. Fälgarna är 9.75 typ eller sånt. Det är en jävla konstig storlek liksom. Vi ser om all färgen sitter kvar nu när vi får på däcket. Än så länge har vi färg kvar. Batteriet dog, men nu är vi tillbaka. Så att, jag hade ingen startgas, så det blir lite break clean och sen ska vi försöka panga på det här skitet. Så det gör jag. Det tror det gör.
Varför ska denna gå sönder nu när jag använder den? Åh, vad tråkigt. Det blir ett hjul då. Fucking hell alltså. Så här får man ju inte göra egentligen. Så vi gör ju inte detta. Nej. Kanske egentligen är bättre på andra hållet, för där är det ju tajtare. Men jag vill ju inte lägga de nylackade fälgarna med facet neråt. Egentligen. What do? Skojar du? Jag orkar inte att det bara gick så lätt nu. Det var ju enklare att bara vända på dem ju. Då var det däck på den. Vill du ha en stretch? Check. Så här mycket stretch är det. Vad sa jag? 2.15 på 2.15.40 på 9.75. Så ser det ut. Jag får ta med den här och se om vi kan få tag på en. Nej, sån här jävla. Sätt en sån här ö-kille då. Och gängakillen. Och någon o-ring. Så det känns inte som detta har varit en del från början. Så det känns som att någon har gjort en liten himpavimpa här med tanke på den. Så jag får se om det går att hitta någon vettig grej till detta här. Just det, vad fan. Har vi centrumringar på dessa? Vad gjorde jag av dem? Är ju frågan. Han sitter en på denna sidan. Så de här jävla jejarnuttrarna som ligger så jävla nära fälgen. Fy fan vad gött alltså. Så jävla mycket bättre. Kanske tvättat den här bilen lite innan jag satt upp den på liften. Fy fan vad nice. Så jävla mycket bättre. Va? Fy fan vad gött. Nu har jag ju lampan där, men ser det inte jävligt mycket trevligt ut med i alla fall två silvriga fälgar. Nu är den lite chrome va? Och den är silver, men very nice. Så nu måste jag bara fixa däckmaskinen så jag kan kränga på det andra skitet också och sätta lite andra sidan. Och leta upp centrumringen, det var ju konstigt. Men tack för att ni tittar på detta, så syns vi nästa video. Hej!